Hallå allihopa, här står vi och njuter. Jag är nere och trimmar här nere längs med åkerkanten. Nu har vi en liten lunch, så nu grillar vi lite korv här. Tar en liten burkis och bara njuter av en god eftermiddag. Min tanke är att imorgon bitti så ska jag lägga ut en video som kommer då, ja, efterhand. Så ses vi. Ja, vi kanske ses under kvällen på lite så här short. Så det tycker jag är lite roligt att lägga ut. Jag har lagt ut lite grann på Instagram, men vi får börja på det här short och se om det fungerar. Ja. Skål på er.